Okej. Okay. Jag märkte en sak nu. Här kommer, här kommer, här kommer, här kommer, här kommer. Han åt mig. Åt han dig? Ja. Oh, shit. Du behöver inte vara rädd längre. Ja, gud. Hej, Jos. Hej, Jumbo-mil. Är du fortfarande kvar på den flottan? Ja, jag lever fortfarande. Du gör det? Du också. Ja, konstigt nog faktiskt. Ja, ja. Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Raft. Det är avsnitt 2. Ja, typ ish. När jag säger det så går min plastkrok sönder. Nice. Det är tur man kan göra. Nej, nej. Ja, du har material till det. Ja, jag fixade det. Sedan förra avsnittet, vad har hänt då, Jumbo? Vi har bara stått och samlat material och väntat på att det ska bli dag. Och slått på hajen lite. Ja, det kommer till sånt här. Men nu, vi har tre tunnor som kommer här nu. Ser jag. Ja, jag såg med det. Du får hojta till förresten om du behöver fisk, för jag har det på mig. Det är bara att jag plockar upp det så jag kan grilla vidare. Okej, okay. Men det är bra. Drick vatten. Hörru du, ska vi köra tävling med så plockar med tunnor nu då? En. Okej. Kolla nu när du kommer missa den där. Nej! Ja då. Det där var fusk, du kan sno den utav dig. Jag tror inte du kan det. Attans då. Men jag är lite osäker, har vi vatten här? Kan inte jag slå till dig med den här? Nej, jag åt upp en av dem. Jag hade två nu. Okej, okay. Jag såg att det hade man typ i hajbet eller någonting. Det var det enda som man kunde ha något till. De stora. Jaha. Ja, man kan nog grilla dem sen eller någonting. Man får en större grill. Ja, jag tänker med det liksom. Men, vi snackade om en annan sak. Vi sa att det fanns något forskningsbord. Yes. Jag har tillverkat sånt. Du har fixat det. Vi har du gjort det? Nej, du har fixat det eller? Ja. Ja, nu har jag gjort det. Snyggt. För vi har ju på ju ritningar som jag antagligen ska använda i det. Ja, inte bara dem om jag har fattat det rätt, utan det är även achievement, beginner builder. Men du, så tycker det ska vara snyggt. Var ska jag placera det här bordet? Placera det var du vill. För jag känner, placera det så nära mitten som möjligt om ja, hajen kommer. Jag tänker så med, så får vi bry oss om det estetiska senare, tänker jag. Så! Är det bra? Ja, det blir öppna. Skitbra. Batteri. Placera föremål utanför, studera. Och jag placerar en planka där, studera. Jag får kolla sen hur det såg ut, jag fick inte titta. Va? Nej. Vad taskiga de här. Ja. Men jag funderar på det, går det splitta saker på något sätt? Vad gör det? Hur gör du det? Eller ja, jag kan ta en med höger, om jag håller över förmålet och sen högerklick. Så tar det bara en, märkte jag. Okej. Okay. Så lägger jag in en planka där nu, kolla den ifall du också kan se det. Eller ifall det bara jag som kan se det. Jag ska bara fiska. Gör det, det är din uppgift här i livet. Ja, jag märker det. Du har inte ens fixat ett fiskespö. Nej, det har jag faktiskt inte. Åh, vi har flottor på gång. Öppna. Paddel, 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 paddel. Ja, nu ser jag att plankan är ju studerad. Ja, den är färdigstuderad redan. Jag tror det bara tar en minut liksom. Eller en sekund, okay. Rättare sagt. Okej, okay. Lägg in ett nytt värmål då. Ja. Typ en sten. Eller skro. Rädd. Och nu, gräddisa. Vi har lärt oss medium planteringslåda. Okej. Okay. Plast lägger också in. Då får vi ett bord. Lykta! Den behöver vi! Den är skön att lära sig. Ja. Sten. Nu är frågan. Jo, kanske rep. Ja, rep också. Är det du? Jag är på väg att bagborda ett skepp här nu. Oj. Du krockade med skeppet lätt så. Whoops! Jag råkade kasta in min paddel. Nej! Hämta paddeln! Nej, men jag har sjönk! Nej! Glas fick jag, tror jag. Oh, jag tittade inte. Lägg i det också. Här får du en fisk med. Okej, tack. Är den stekt eller? Ja, den är färdig. Jag hoppas jag får åt den. Nu ska vi se.
Ja, lär dig. Okej, hej, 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 hej. Attackera. Hej, ta den, ta den, ta den, ta den. Hej, hej. Så, ja. Han börjar bli lite skadad. Men du, varför så fort man trycker på Q så släpper man saker? Jag tycker inte om det. Tryck inte på Q då. Nej. Studera. Men frågan är om du lär dig det, om jag också lär mig det då. Ja, jag vet inte. Vi ska se, lykta har vi där. Det är en planka och skrot står det. Jag trycker lär dig på det. Ja, jag fick upp det. Jag fick upp det också. Du gjorde det? Ja. Nice. Mycket bra. Och vart har vi den sen då? I menyn tänker jag. Där, längst ner på stolen typ. Lykta, tillverka. Okej, nu har jag lykta. Snyggt. Nu är inte jag rädd längre. Har du något plast på dig? 14. Vad behöver du? Vad stod det? Jag tänker att vi gör så här. Den jag behöver 6 stycken. 6 stycken? Jajamän. Inte så, men visst. Så! Ja, det... Jag vet inte hur man droppar en. Nu fick jag allt. Men du, Jumbo, glöm inte äta och dricka nu här. Men det är ju inte lika roligt! Nej, det vet jag. Dricka kanske jag skulle göra förresten, pappa. Ja, gör det nu. Hur roterar man? Det står så, ja. För att rotera. Ja, precis. Vilket håll öppnar man den här på då? Vad ska du tillverka? Jag gör en sån här. Ooh, en kylbag. Precis. Eller? Det ser typ ut som en kylbag. Jag tänker jag lägger maten där i så länge så du också har tillgång till den. Mm, det är bra. Du, vad mycket blad jag hade nu så jag. Det är bra, vi behöver rep. Mycket rep. Ja, jag har 16 rep nu. Snyggt. Skylt? Vad ska vi med skylt till? Känns onödigt. Plastkrok var det jag skulle göra. Så ja. Jag tror jag kastade min plastkrok till dig, men den var nästan sönder. Ja, jag ser det. Jag har visst den. Behåll den. Sliten med hälsa. Jag trodde att det var en plast du hade kastat. Nej. Inte bara. Inte bara. Va? Jag var nere i vattnet. Va? Vart? Hörru, stick med det. Går det puttas eller inte? Det gör inte det. Jag försöker stäba dig med spjutet. Okej. Okay. Men kan vi lära oss något mer bra? Väska har vi. Nej, vänta nu. Stol, matta, väska, bord. Dubbel. Färgmaskin. Okej. Okay. Vad var det för något, sa du? Färgmaskin. Se där, ja. Avancerad vattenrensare. Den låter ju inte dum faktiskt. Nej, det gör inte det. Jag tar och lär mig den. Nu har vi lärt oss den. Snyggt. Jag tror att vi var tvungna att ha glas till den tyvärr. Ja, men jag har ju också fått det upp. Ja. Har du 4 glas? Nej, men när du lär dig det så lär jag mig det med. Ja. Eller har du menat för att tillverka den? Nu är jag med. Ja. Den är min. Nej, jag kastade det mitt i huvudet på dig. Fick inte upp något glas. Nej, jag tror inte att jag har fått något glas överhuvudtaget faktiskt. Nej, glaset jag fick förut som vi studerade var ju från Jag tror flotten. Att det kommer en... Men du, vi har en jättestor ö framför precis, oss. Precis, så jag tänkte säga. Men du, vi ska anka, se. Anka, bör du då? Ja, precis. Vart tegel? Man? Sand och lera. Där, kastbart ankare. Rep. Jag tillverkar ännu. Gör det. Jag gör en yxa. Och det är bra, för det behöver vi också på ön sen. Ja, fan, men du sa det förut. Och därför jag tänkte det att kan inte Jumbo göra ett ankare så får han göra något annat. Har du en paddel dock så vi inte hamnar helt åt pipsvängen? Eller du kastar den i havet? kan ha råkat göra det, kanske? Kan ha inte en olycka där. Nej, jag har inte planke så jag kan göra en paddel. Nej, men det kanske jag har så att jag kan ge dig. Mm.
Ja, jag har fan 19 sån. Ta. 19? Är det du som har plankförråd? Ja, det var det visst. Paddel. Tillverka. Så. Okej. Okay. Måste paddla. Vi kan inte krocka med den så vår flotte går sönder, va? Oh, hajen är på oss. Stab, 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 stab. Nej, han lyckades få igen. Nej, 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 nej. Jag tryckte på Q och kastade iväg mitt spjut, men jag lyckades fånga det i luften. Hade du ett ankare? Ja, det sitter här. Titta vad fint. Är vi fast i den här nu? Nej, vi måste nog... Så. Hade du, jag får massa frukter. Nice. Det är fullt med mat på ön ju. Har allt, allting som är i havet, har det stannat för dig också? Jag bara vänder mig om och tittar. Ja, för vi ligger still på ön. Ja, men allting som flyter, det ligger ju, sitter ju helt fast med dig. Ja, det gör det visserligen. Men, hur kommer jag högre upp här? Det är ju mer träd här ju. Man kan plocka blommor, märker jag. Ja, det fick jag också. Men jag vill högre upp här på ön, tänker jag mig. Kan vi parkåra upp eller någonting? Ah, det gick! Vilken kille! Okej! Mitt inventory är fullt! Yes. Nej, du måste hoppa ner till båten och tömma! Frågan är om vi kan göra en till låda, så... Rep. Ja, jag fixar en till. Så kan vi samla skräp där istället. Men du, det ligger malm och spik och bult och grejer här uppe. Och det låter ju superbra. Öppna. Okej, du hade redan fyllt upp den. Jag har inte tömt mitt inventory någon gång. Jag har snart fyllt denna också. Okej. Okej. Ja. Hur gjorde vi en sån där då? Kan du göra en till sånt, tror du? Kista. Jag tror inte jag har material nu. Du har den på övrigt. Övrigt? Är den längst ner eller? Nej. Nej, näst högst upp. Näst högst upp. Liten kista. Jag har inga plast. Jag har 3 plast. Jag behöver 8 plast. Har du ingen plast överhuvudtaget? Nej, det var ju någon som åkade droppa där förut i dag. Ja, just det. Jag tror att du får simma ut och hämta den plasten där borta. Men du, om jag droppar saker till dig, typ, ta det här, så kan jag gå upp och ta resten. Ja, det funkar ju det med. Så kan du forska fram lite mat eller någonting? Jag vet inte, går det? Bra fråga. Hur kom jag upp dit då förut? Det är en ännu bättre fråga. Du parkourade på stenarna. Ja, men nu kan jag inte det här längre. Nej, frukt och sånt går inte studera. Jag är inte det. Nej. Men du, alla de här braiga saker som är uppe som du sa. Det känns som vi kan glömma dem. Är det så? Jag tror nästan det. Om inte, nej. Alltså, för jag kommer inte upp igen. Hur kom jag upp förut? Du studsade där omkring och sen helt plötsligt var du uppe. Det var som en bumbibjörn, kände jag. Nu vet du, nu är han igång och studerar. Nu händer det grejer. Nej, du hade spånat ju! Nej. Jo, det är inte kvar här uppe. Nej. Vi behöver spik för ett sånt uppsamlingsnät, sen är det färdigt ju. Bult kanske, eller vad heter det? Bolt. Lå här uppe. Bult. Shit. Och kolla vad vi lär oss nu då. Du lärde dig, vad stod det? Ett metallfiskespö och metallkroken. Är det du, jag håller på det. Jag har inte tittat på det, mat och hunger. Och där kan vi man kan göra spik med. Gissar att man gör det med malm? Nej. Med skrot. Okej. Okay. Järnmalm fanns det också uppe förut, som jag fick tag i. Jumbo.
Ja, men mitt inventory var... Jag visste inte att saker de spånade i det här spelet. Men där, den har jag ju nästan finishat. Fiskespö, bult och rep, yxa, rep och planka. Mm. Oj. Vad var det mer jag tänkte på, Jobbe? Nej, nej! Hajen, hajen! Klara det bäst själv! Jag har på uppdrag. Nej, nu kastade jag iväg mitt spjut igen. Och jag fick upp det. Fick du död på han? Nej. Tyvärr. Fick du inte det? Nej. Han lever fortfarande. Jaha. Men han lyckades inte förstöra någonting eller? Jo. Men jag har inte tillräckligt med material för att fixa till. Hörru du, jag har 50 plank. Va? Hur har du fått tag i det? Hukt palmer och sånt. Jäklar vad nice. Då var det ju det här med... Men det här, jag lärde mig det här. Ja, där. Uppsamlingsnät. Rep, planka och spik. Hur gjorde vi spik, sa du? Här kan du få några. Vad? Du ska inte tro att jag har plats i mitt inventory. Kan du hålla det? Då. Kasta rödbetorna. Uppsamlingsnät sa du. Heter det där? Ja, jag tror det. Nu ska vi se. Och det har vi lärt oss, menar du? Mm. Där. Uppsamlingsnät. Jag kan tillverka ett antal. Men jag tror inte du ska göra det. Eller laser på marken. Jag har ingen plats. Vad kastade du i? Din gamla krok. Jag vill inte ha den längre. Nej, den hade ett kast kvar. Tror jag. Men du, jag har gjort ett uppsamlingsnät här nu. Mm, jag såg det, men man sätter ju det på kanten, men gör inte det än förrän vi har tagit upp ankaret. För det kan vara att båten snurrar och vi vill ju ha den framåt, tänker jag. Okej, okay. Jag trodde hajen skulle attackera igen. Nu ska vi se, jag har ju massa frön och sånt på mig också. Jag tror inte man kunde... Jag tror du inte kunde researcha något av dem egentligen. Nej, men kan du inte göra någon uppsamlingslåda eller någonting? Eller någonting, planteringslåda eller något? Jo, det har du på mat och vatten, högst upp. Mat och vatten. Mat och vatten. Planteringslåda, skrot behöver jag. Du tar ju en liten då, bara för att testa det här. Eventuellt om du gör en lykta också. Lykta. Har inte tillräckligt med skrot. men jag tar och gör en liten platinslåda. Ja, jag tror att vi kan odla mat i den här. Nämligen. Perfect, perfect. Men du, det känns... Kan vi lossa ankare eller någonting? Vet du det? Ja, fast gör vi det så kommer vi inte vidare, men... Eller kan vi inte lägga ner den igen? Då måste vi göra en ny, men vi kan åka vidare om du vill. Ja, det känns som att vi behöver plast. Nu börjar det storma här med. Jag är inte rädd. Jag har varit på rock på haven innan. Du har det. Japp. Okej, de gick inte att plantera. Ska vi plantera potatis i den där då? Där! Potatis ska vi plantera. Ja, nice. Men det känns ju som att vi blir en behovet av vatten än just... Var är han? Han är borta. Eller ja, jag ser här. Jag tittar på hajen. Men... han är rätt långt bort. Jag tror man kan ta de här grejerna. Kan du det? Ja. Oh. Jag är jätterädd för hajen dock. Du ska väl inte vara rädd för hajen? Man kan plocka de här grejerna alltså. Vad är det för någonting du får upp då? Skrot var det bland annat. Här har jag sten.
Här är något. Detta lär vara sand. Jajamän. Men liksom, sten är vi ju behovet av. Mm, jag plockar för ankare. Jag har 10 sten. Okej. Okay. Jag märkte en sak nu som jag kommer, visste. Han kommer! Han åt mig! Åt han dig? Ja! Oh, shit. Du behöver inte vara rädd längre! Ja, gud. Men du, jag märkte en sak med hammaren. Vad tog du om stenen vägen förresten? Där. Jag vet inte. Nej, det var en plan. Droppa inte saker på båten, de försvinner. Va? Jag har inte droppat något. Nej, jag hittade dem igen. Jag gjorde det? Ja. De typ glitchade igenom golvet. Vad, okay. Vad var det du märkte med hammaren? Förlåt. Jo, om du högerklickar med hammaren. Får du upp andra saker du kan bygga. Ja. Höjt trägolv. Grundskydd. Hajen! Fort med dig! Åh, han är död! Han dog! Hur harvestar du den? Jag vet inte. Jag har spjutet kanske? Jag har spjutet! Okej, okay, jag hoppar dig. Mitt spjut är slut. Spjut är slut. Okej, okay, jag kan inte harvesta. Hoppa ner. Jo, där träffar du va? Jo, hajhuvud fick jag. Hajhuvud? Varför känns det som du puttar i mig? Ja, ett huvud fick jag. Nice. Nu sjunker hajen. Jag har nog ditt nät nu så. Varsågod. Tack. Men. Minja, gå och lägg dig nu. Men du, jag tror det är dags en dag faktiskt. Är det dags nu igen? Jo, yep. Nu är det dags igen. Nu är det dags igen. Nu får du inte spela mer. Nej, nu är det färdig. Japp. Jag ska bara se en grej. Nej, mitt inventory är fullt. Eller? Nej, det var det inte alls. Nej, kan du lägga dit plankor? Den grillar ju inte längre. Så, färdigt. Det gick fullt. Du, jag tillade bara dit och plankar, men det är inte ens... Kolla den köttbiten. Ooh, den lär ju ge mycket mat. Jag börjar få ganska ont. Ja, vadå? Dåligt med vatten och halvdåligt med mat. Men. Jaha, tur att jag precis drack det där vattnet då. Ja, det var ju perfekt. Men du, yep. Take us home. Jag började ju. Nej. Jo, det gjorde jag visst. Jag avslutade ju förra ju. Ja, men jag började den här videon. Ska vi nu bråka om det ju? Ja, vi bråkar om ingenting annars så. Nej, det är sant. Någonting måste vi bråka om. Ja. Ja, men vi tar avslutar. Vi avvaktar vid den här ön än så länge. Så får vi se var vi är nästa gång vi... Ja, precis. Vi flyter omkring. Men till nästa gång. Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte att lämna like på både min och Jumbos video. Så syns vi nästa gång i spelet Raft. Hej då! Hej då!